Borderlands, tråkigaste spelet som finns. Så jag genom tunneln. Det är inte kul, det är inte kul. Mm. Okej, okay, jag loggar ut nu. Jag har ingen kul att spela med. Det är så jävla otrevlig idag. Då varför? Jag fick ingen jävla sås på min mat, Edwin. Ja, men det är visa lite respekt. Bra, gott. Borde inte vi bara kunna... Jävla här? Vad tycker du? Varför kan vi inte komma in här? Oj! Vad? Vad gjorde du? Men jag måste ju fan gå runt! Hur gjorde du där? Jag grapplade bron som var bakom. Damn it! Hejdå då! Vi behöver inte dig. Med ljusa gun, ta mig, ta mig. Oj, vad en fly. Var det ner? Du har späckat den där execute game, va? Att, nej, tror jag inte. Vad fick du då? Den är ett uppe. Oj! Samma oj! Jag har inga livkippar. Spring! Jag är glad att springa. Oh, oh, jävla ninja jag är alltså. Måste kasta en ninja skära. Jag har ett i liv. Jag har åtta på. Eller du fick. Jävlar. You have provided some quality entertainment for my men. Too bad it's a one-time performance. Det var inte jag, Nicky. Varför jag kan inte reviva dig på grund av en gaspil? Snälla. But try to make the best of it, huh? I'm dead. Ja, oh, har jag. Must be, så bra nu. Eller? Det spelar ingen roll vad du håller för vapen när du springer. Nej! Fan, fuck! Jag tror inte så. Jag tror att han skjuter dig. Jag gjorde det alldeles nyss. Samma teknik. Oh, satan i gatan i satans gata. Oh, sat. Jag fastnar bara två ben. Då är det jag ska göra. Grappla. Jag kan inte grappla, eller? Oh, wow, jag blev fucking typ one-shotad när jag kom ner hit. Well, we can save you now. Nej, nej, för jag är inte här i vattnet. Hi, bitch. Ew. Fucking sellout. Hur jävla sellout? Jag tror jag dödade väldigt... Det var typ 6-7 slag för mig att döda en sak. Du har ju bra vapen. Det känns fortfarande sånt här lång tid. Men... Sitta på huvudet. Ooh! Safety! No, I can hold him off! You've got to finish the job! I'm not going anywhere until this is done! Jag blev så rädd så jag gjorde jävla 360! Ah, vänta, vänta, vänta! Oh god, fuck that! Oh gud! Oh wow! Det här blir en grej! Hopp! Kom upp en våning. Fan ska jag upp? Ah! Jag ska gå över till andra sidan på den. Jag kommer vinna Galealand och... Jag vann. Ah! Nej! Nej! Wow! Wow! Vad? Hur jävla nära som helst! Jag får se en massa andra bra serier, kolla på också. Nej, Stargate 1. Sen nej, är det Stargate 2. Det, men vad fan, det finns ju andra serier som är bättre än det här. Fucking älskar det här, men. Ha! Det där! Jag såg inte. Varför blev jag grön för? Akta där, akta, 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 akta! Edwin, det är typ 25:e gången du går in i en sån där. Men varför, men, varför gör du dem ens? Fucking wait for my signal. Yeah, try to get the virus now. Jävlar vi. Wee, använd händerna på den här.
Gör han? Jag tror det, jag vet inte. Fy fan! Tror för dem att de hade stegar där, va? Åh, du, fan, man förlyser ner den jävla svinden där. Åh, yes! Åh, god! Nej, längst upp.